0%. Dans son palais, tout s'écrit. Gloire. Yes. Dans son palais, tout s'écrit. Gloire. Vi har inte börjat än. Jag vet att det är kallt. Alléluia. Amen. Alléluia. Jag har en tur kvar. Yasuka. Alléluia. Amen. Alléluia. Est-ce qu'on a prié? Är du redo? On a prié. Är du redo? On a prié. Är du redo? Dans son palais, tout s'écrit.
Amen. Amen, amen. Amen. Jo ist folk med ändå stark. Yes. Arm och fattig ändå rik. Yes. Jag var blind men ny och ser. Halleluja. Allt som du gjort, allt som du ger. Hosianna, tyckes du ramavfylla. Hosianna, Hosianna, Jesus du och livet vann. Sjung med mig. Hosianna, Hosianna, tyckes du ramavfylla. Hosianna, Hosianna, Jesus du och livet var. Hosanna, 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 alla jord i målet. Hosanna, Hosanna, Jésus est ressuscité. Une fois encore. Hosanna, Hosanna, alla jord immortelle. Hosanna, Hosanna, Jésus est ressuscité. Halleluja. Hosianna, Hosianna, tyckes du ramavfylla. Hosianna, Hosianna, Jesus du och livet var. Jésus. Jésus. Amen, amen. Tukokovanda na kimya na Yesu Vi Masiya. kan sitta i Jesus fred. Napamboli Nzambe mpona bolamu na ye. Jag välsignar Gud för sin godhet. Natondi Nzambe mpona ngolu na ye. Jag ärar Gud för sin nåd. Ya komema na nga na oyo esika. Att föra mig hit. Et naza vraiment reconnaissant Och jag är väldigt tacksam envers Pasteur Gabi mpe libota na ye. för pastor Gabi och hela hans familj. Mpe libota ya Elbetel. Och familjen Elbetel, förlåt. Monica Ngamokotea. Na ye kolondako. Amen, amen. Naza vraiment reconnaissant. Jag är väldigt tacksam Na batu nyonso bakoka kotelema mokolo ya lelo awa koteya. för alla som kunde stå upp här för att predika. Nga nakoka komona kombo na nga na liste te. Jag kunde inte se mitt namn på listan. Amen, amen. Amen. Parce que lelo eza mokolo ya monene. För idag är en stor dag. Eza mokolo ya Det är monene. en väldigt stor Ata dag. komona ngo na miso bomoto te. Även om vi inte ser det på mänskliga Libo ögon. eza mokolo ya Men monene. andligt så är det stort. Halleluja. Amen. Ekomona ke na kati ya lista bato esengeli bateya mokolo ya Och för att kunna se på listan där folk skulle predika idag, naza na kati att jag var en av dem. napamboli Nzambe. Jag välsignar Gud. Natondi Pasteur Gabi. Jag tackar pastor Mpe Gabi. natondi libota nyonso ya Och LBT. jag tackar hela familjen Elbet. Natondi yo ndeko mobali ndeko mwasi oyo Jag tackar dig okotelefona na broder mokolo och ya syster lelo. som är här idag. Amen. Amen. Sake tolekisa ta na biso. Utan att vi slösar på vår tid.
bayebisaki esika nini ya kokende. De visste exakt vart de skulle ta vägen. Bible elobi ke même Israël avant guerre. Bibeln säger även Israel innan striden kom. Esengelaki bakende koluka mosakoli. Så gick de för att leta efter Guds tjänare. Esengeli bakeluka Sia. De gick och letade efter Sia. Sia eza mutu oyo nzambe abanda koutilize mpona koloba na part na nzambe. Sia är en profet som Gud använder som Gud talar istället för Gud. Men mabokola lelo nazokomi tuna. Men idag så frågar jag mig en fråga. Soki esui biso. Om det kommer till oss. Soki likambo eyeli biso. Om någonting händer oss. Tokende wapi. Vart ska vi ta vägen? Totuna nani. Vem ska vi fråga? Halleluja. Amen. Parce que tozoyeba lisusu. Men vi vet inte vem som är vem. Okomona papa, okomoko alamuki na ye. En dag han bara vaknar. Naye natiki na ngai libota na ngai. Jag ska lämna min familj och jag går. Et pourtant na temps ya kala I gamla tiden så vet vi. Papa soki asiliki wa yebaki nzambe. En pappa som inte kände till Gud om han blev han kommer kasta ut fruan och säga gå jag stannar med mina barn. Men idag är det pappan som lämnar huset. Vi förstår inte längre. Du kommer se mamma. Jag är trött på att leva med män. Nu blir jag en lesbien. Jag blir lesbisk. Vi kommer se i ett hus. Det är barnen som härskar. Säga någonting längre. Det är för barnen som härskar. Hur kommer detta? Désordre total. Oordning. Chaos total. Det är förstört, katastrof. Amen, amen. Amen. Det är därför Gud la i våra hjärtor. När vi predikar Guds ord. Låt oss säga till människor. Låt oss ta tillbaka ordning. Låt oss ta tillbaka ordning. Tillbaka ordning i ditt liv. Ordning i din familj. Ordning i ditt hus. Alléluia. Amen. Var och en måste känna till vem den är. För när du vet vem du är så kommer du veta var du ska befinna dig. Och när du får din plats så vet du hur du ska använda din roll. Amen. Bibeln säger till oss. Om vi går till Matteus chapitre 5. Matteus kapitel 5. Vi börjar på vers 13 till 16. Amen, amen. Amen. Oyazui akokotanga biso bato mosusu tolandi. Livre de Matthieu, chapitre 5, de 13 à 16, et je lis au nom du Seigneur Jésus-Christ. Amen. Vous êtes le sel de la terre, mais si le sel perd sa saveur, avec quoi la lui rendra-t-on? Il ne sert plus qu'à être jeté dehors et foulé aux pieds par les hommes. Vous êtes la lumière du monde. Une ville située sur une montagne ne peut être cachée. Et on n'allume pas une lampe pour la mettre sous le buisson. Les boissons plutôt. On les met sur le chandelier et elle éclaire tous ceux qui sont dans la maison. 16. Que il glorifie votre Père qui est dans les cieux. Amen. Amen, amen. Toko betela liloba na nzambe. Kan vi klappa på Guds ord? Ah, merci pour te betelinga maboko. Jag tackar dig för du klappar för mig. Amen, amen. Amen. Bible lobi na biso ete biso tozali mungwa ya mabele oyo. Bibeln säger att vi är saltet i världen här. Kanisa soki olambi biloko to bilei. Tänk när du lagar mat. Eke ezangi mungwa. Och du har inte salt. Ekozala ndenge. Hur smakar?
Amen, amen. Amen. Lelo ata otozo ko benga ba ingredient. Idag det vi kallar ingredienser. Nakati nango batia mungwa pour ezala na goût to saveur o ezana yango. Inne i det så finns det salt så det ska kunna smaka gott. Mais soki ete balongoli mungwa wana ezala ndenge. Om de tar bort saltet, hur kommer det smaka? Amen, amen. Amen. Bible lobi na biso ete biso tozali mwinda ya mokili oyo. Bibeln säger vi är ljuset i världen. Bande konangai. Mina syskon, Soki babomi mwinda oyo. om de släcker lampan här. Nandimite mutu moko akokoka kotanga Bible o asimbi na maboko naye. Jag tror inte att var och en kommer kunna läsa Bibeln vi har i våra händer. Papa Olivia talinga na se ya nineti na ipona kolobaki ya na iPad akomona na eka. Han säger att pappa Oliver säger att han har. Mais soki ke courant ezangi. Men om vi ser att det finns inte el. Même iPad wana ekosala te. iPaden kommer inte funka. Pourquoi? Varför? Likolo ya mwinda to courant. För det måste finnas ljus eller el. Bible lobi na biso ete. Bibeln säger till oss att Tozakaka mungwa ya mabele oyo te. vi är inte bara saltet här i världen. Mais tozali pe mwinda ya mokili oyo. Men vi är också ljuset i världen. Nzambe azali nzambe ya ordre. Gud är Gud som har ordning. Tozotala tango ye moko akili mokili. När han skapade världen. Biblia lobi ke nzambe mimonisi liboso lokola nzambe tata oyo azali kozwa mokano. Han stod upp som Gud fader och det var han som bestämde. Na nsima nango nzambe ayeko mimonisa en tant que nzambe mwana oyo azokolimbola beslute to mokano oyo tata zwaki. Och Gud syntes också som människosonen som förklarade bestämmelser och som Gud hade sagt och skapat. Halleluja. Amen. Esili wana te ayesi ko kovanda kata mitema na biso lokola oyo azokokokisa ndimola oyo ya mokano oyo tata zwaki. Det avslutade inte bara där utan han kom till våra hjärtor och bosatte sig och översätta och uppfylla det Gud hade lagt i oss. Amen, amen. Amen. Donc nzambe ya ordre. Gud har ordning. Papa, Fader, mwana, Sonen, molimo mosanto. helige anden. Et biso batu tondimeli nzambe. Och vi som har tagit emot Gud som är frälsare. Vi måste också vara som vår fader som har ordning. Amen, amen. Amen. Lelo église. Idag kyrkan församling Et perdre nature na yango. har inte sin natur längre. Lelo église. Själva kyrkan Et perdre sens na yango. har inget värde Lelo längre. église. Kyrkan Et idag perdre identité na yango. har tappat sin identitet. Poete moko na moko azokomi yeba lisusu. Eftersom var och en känner inte till vem den är. Amen, amen. Amen. Yesu alobi bozali. Jesus säger, ni är saltet i världen. Elinkobake sabino bana na nzambe. Det betyder utan er Guds barn, Sabino le né de nouveau. utan er nu som är födda på nu. Världen har inget smak. Men låt oss prata bland oss lite. Glädje. För att folk ska ha Är man här för att bli glad? Halleluja. Amen. Låt oss prata lite bland oss. Om någon vill vara glad och ha fred. Om den kommer till kyrkan kommer det fina glädje. Det är bara vi själva som kommer svara på det. För jag och du är kyrkan. Vi är Guds tempel. Halleluja. Amen. Om jag kommer med mitt smak och du kommer med ditt smak så kommer vi ge smaken överallt. Världen är i mörker totalt. Du kan se att en dag bara en man vaknar upp. Jag är inte pappa längre utan jag är en fru. Kalla mig inte Christian, jag heter Kristina istället. Katastrof. Det är katastrof. Halleluja. Amen. Men vem ska föra tillbaka dem till rätta vägen? Om mörker är fullt och vi vill se det som är mörkret, vad är det vi ska göra?
na bato baye koluluke baotanga ke soki papa moko boye aboti mwana na ye mwana wana zana makila ya papa wa Man läser ju man vet om en pappa födde sitt barn så blodet barnet har är pappans. Bambala mususu omona ke mwana azui même elongi ya papa balobi ke azana makila makasi. Man kan se också att barnet är lik pappan och då ser man att pappan har starkt blod. Soki bakena kolandela na musisa bazui DNA. Om man går väldigt djupt och kollar på DNA bako découvrir que mwana oyo réellement za mwana ya papa oyo. Att det här barnet tillhör detta pappas barn. Biso tobotami na nani? Vem är vi födda av? Tobotami na nani? Vem är vi födda av? Halleluja. Men du frågar mig hur? Est-ce papa na ngai azan mama na biso azaki lokola Marie? Är vår mamma som Marie? Att hon blev bara plötsligt gravid? Men Bibeln säger till oss här. Na livre ya Jean. I Johannes. Soki totangi livre ya Jean tokomona ke. Om vi läser Johannes så kommer vi se ke ba oyo nyonso bayambaki Yesu Masia. Som allihopa som tog emot Jesus som Herre och frälsare. Nzambe tata. Fader Gud. Yemoko. Han själv. Ayeko bota bango na molimo. Amen. De föddes i andlig. Bakomi bana na Nzambe. De blev Guds barn. Parce que ndekolanga. För min syster. Force moko mutu asala to cri moko mutu a belela kabeli makaza mbala moko akomi mwana nzambe. Det är inte så att man försöker eller man skriker högt och sen man blir Guds barn. Eza na volonté na nzambe. Det är Guds vilja själv. Mutu ye moko nano azui décision. Människan själv bestämmer. Alobi ke nzela oyo yango te. Det tar beslut och säger den här vägen ska jag inte följa längre. Penza Yesu zotalisa ngai yango. Men den här vägen Jesus visar mig det na ndimi nzela oyo ya Yesu. Jag tar emot och jag ska följa Jesus väg. Na volonté na ye moko med Guds vilja själv. Aboti biso. Så föder han oss na molimo. Andligt. Tokomi bana na nzambe. Och vi blir Guds barn. Na bongo. Och med så identité na ye. Så får vi hans identitet. Och med så semekati na biso. Så har han lagt i oss isaleli na ye. Hans personlighet. Tokomi bana na ye. Och vi blir hans barn. Men när vi kollar på personligheterna vi har idag så måste vi fråga ställa. Vem är vi födda av? Vem är vår fader? Vem är vår fader? Halleluja. Amen. Den som är född i andligt är ande. Den som är född i kroppen är kroppslig. Bibeln för oss idag. Jag är här för att visa oss. Låt oss vara ljuset i världen. Låt oss föra tillbaka ordning i våra liv. Amen, amen. Amen. Låt oss lämna att Gud ska vara Gud i våra liv. Han ska vara Gud i våra liv. Och om han är Gud i våra liv så kommer vi veta att vi ska inte knöba oss inför andra gudar. Vi kommer inte ta andra personligheter och bära det. Vi kommer inte ha ett tilltal som tillhör någon annan. Uppfostran kommer inte vara från någon annan. Men det kommer tillhöra Gud fader. Som är vår fader. Som har planterat sitt i oss. Halleluja. Amen. Våra pappor. Bibeln säger till oss att papporna det är ni som är chef i familjen. Et en tant que chef i famille, som chef i familjen, så qui va jouer rôle na binote. Om ni inte använder era roll. Halleluja. Amen. Papa en tant que chef i famille, om du är pappa som är chef i familjen och du är under, du är grunden, du är grunden, och mamman ya papa är hjälparen construire för att komma för att bygga grunden. Halleluja. Amen. Et ensemble tillsammans de föder barn som kommer föra dem till destinationen de vill komma med Guds vilja. Men om pappa
är. Na gauche ozali. I vänster du Na finns. droite ozali. I höger du finns. Ozopesa mama te makoki. Du ger inte mamman möjligheten Atonga ndaku att kunna wana. bygga huset. Halleluja. Amen. Lelo tozokomona mokili ekomi ndenge ekomi. Idag ser vi hur världen har blivit. Parce que papa moko aza na place na ye te. Eftersom pappan vet inte var han ska befinna sig. Halleluja. Amen. Ba mama. Mammor, Tozala na place na biso. låt oss vara i vår rätta plats. Mama aza koya kotonga. Mamman är här för att bygga. Mama oyo atongi malamu. Mamma som bygger bra. Ndaku ekomona na kitoko. Huset kommer se bra ut. Mama oyo aza na information eza parole de Dieu. Mamma som har informationen som är Guds ord Akotonga na ndaku na ye. kommer bygga i sitt hus. Ndaku na ye ekovanda na fondement oyo eza mobali. Och huset kommer bosätta sig i grunden som är sin hand. Toloba nini mpona bana? Vad är det vi ska prata om när det gäller Toloba nini barnen? mpona bana? När det gäller barnen. Oh bilenge. Unga. Bozoyokisa mabota soni. Ni för skam i Oh familjen. bilenge. Unga. Bozolelisa mabota. Familjen gråter. Education wana. Uppfostran. Bozwi yango wapi? Vart har ni fått det ifrån? Bozozwa yango wapi? Vart får ni det ifrån? Ya solo. Om Ke sannerligen papa kokaki kotengama. att pappa kunde vrida Mama sig, kokaki kotengama. mamman vrider sig, Men nzambe asalelaki yo ngolu. men Gud gav dig nåden Afongolelaki eklezia moko elebaki en yo. kyrka för dig som du gick Nzambe in i. asalelaki yo Han ngolu. gav dig nåden. Apesi yo liloba na Han nzambe. gav dig sitt ord som är Guds Liloba ord. wana ezoteyako butu mpe moi. Och Guds ord predikas åt dig dag och natt. Bizaleli wana ozwi wapi? Uppfostran den du har, var får du det ifrån? Amen, amen. Amen. Ordre. Ordning. Tozongisa ordre. Låt oss föra tillbaka ordning. Ntango biso tozokola. När vi växte upp, Oy, ekomelinga mabe a. tiden. Amen, amen. Amen. Ntango tozokola. När vi växte upp Nazoyeba na kati ya libota. så minns jag i familjen. Papa nyonso azalaki na place na ye po abande kovanda. Pappan hade alltid ett plats där han Okoyoka satt. wana place ya papa. Man hörde alltid, där brukar pappa sitta. Okoyoka wana sani ya papa. Den där tallriken tillhör pappa. Na ntango toye na Europe. Men när vi kommer till Tokomi Europa, tokomi na poto. vi är här i Mpona Europa. nini biso nyonso ndenge moko. Allihopa är lika värda. Papa na gauche. Pappa kan sitta i vänster, det Papa gör na inget. droite. Han kan sitta i höger, det gör inget. Sokande biloko nyonso wana. Men de där små sakerna, Ezalaki biloko ebanda koteya biso ordre na kati ya det ndako. var det som visade, som lärde oss ordning i huset. Mwana koka kosala likambo. Barnet kunde göra en Soki sak. balobi zelaka na koyebisa papa. Men om man hörde bara, jag kommer se att Omoni pappa, mwana bandi kolenga. du kommer se att barnet blir rädd. Eza teke papa akoboma Det är ye. inte att pappa kommer Me döda papa den. kozongisa ye na Men nzela. pappa kommer stämma den. Lelo Att idag, men biso idag, bamama våra mammor, totiki bana bazwa balasi ya papa. barnen tar platsen för Biso pappa. bapapa Papporna, totiki bana base komporte ndenge balingi vi onge lämnar mama. barnet göra vad som helst framför mamma. Désordre total. Oordning, katastrof. Papa zoloba. Pappa talar, Mama zoloba. mamma talar, Bana bazoganga. barnet skriker. Mutu lisusu te ayebi ya ye place désordre total. Ingen vet nu vilken plats den tillhör. Tozomona église ekomi libanda. Vi ser att kyrkan är ute. Na kati église toluka Yesu tomona su Yesu te. Vi söker efter Jesus i kyrkan, men vi hittar Batu inte. babikaka lisusu te. Folk befrias Batu inte. bakangolamaka lisusu Folk te. befrias inte Oh, längre. pasteur aza na nguya te. Pastorn har ingen Yama makt längre. tozobika Det te. är därför vi befrias Bisaleli na inte. yo eza ndenge nini Hur ndeko är din mobali? personlighet, man och kvinna här? Ozotambola na pole tozotambola Vandrar du i mörker eller vandrar du i ljuset? Amen, amen. Amen. Alléluia. Amen. Kokende église banda lundi ti dimanche. Att gå till kyrkan från måndag till söndag, Elikoloba te koza sauvé. det betyder inte att du är rädd, att du är befriad. Komema Bible ya monene oyo ya kilo wana ezali wana ki ozotambolaka nango ntango nyonso. Om du Te van- koloboza mwana nzambe yango te kibonzambe. Om du vandrar runt med en stor bibel och säger att du är Guds barn, det är inte det som visar att du har Guds nalingi barn. naloba na biso boye ndeko Jag na vill ngai. säga till oss, mina syskon, Oyebi diable du vet att djävulen, ayebi nzambe. han känner till Gud. Diable Djävulen, ayebi liloba na han känner nzambe. till Guds ord. Diable Djävulen abangaka nzambe. fruktar Gud. Diable Djävulen, ayebi nguya na han nzambe. vet
makten Gud har. Djävulen akendaka pe église. Han brukar också gå till kyrkan. Mais différence moko. Men det finns en skillnad. O ezali entre yo nanga. Som finns mellan dig och mig. Biso na diable différence moko. Av skillnaden som finns mellan jag och du och djävulen. Ezake diable. Är att djävulen. Atosaka maloba na nzambe te. Han lurar inte Guds ord. Soki ngai na yo. Och om jag och du tokende église eza går till malamu. kyrkan, det är bra. Totanga liloba na nzambe eza Vi malamu. läser Guds ord, det är bra. Tobanga nzambe eza Vi malamu. fruktar Gud, det är bra. Mais soki tosaleli maloba na nzambe te, Men om vi inte använder Guds ord, toza différent te na diable. det finns ingen skillnad mellan oss och djävulen. Différence na biso kokota kaka. Det enda som är skillnaden Soki tozwi liloba na nzambe, är om vi går in och om vi tar Guds ord tomemi yango na misala. och använder och verkar i det. Wana différence ekoti. Då ser man skillnad. Bible elobi ete Bibeln säger eza att baoyo te bazoba mokonzi bomona likombe det är inte de som säger härskare som kommer se himmelriket. baoyo bazali kotosa maloba na nzambe. Men de som lyr Guds ord. eza nango na ntina te okende bisika nyonso oyeba kosepela nga naza chrétienne loba na yo na bato nyonso ganga ndenge olingi toza interesse na yango te tolingi komona bisaleli Det nde. är onödigt att gå och skrika att jag är kristen. Ingen bryr sig, vi vill se personligheten. banda moko te ya gene na yo ata 1000 ans. Du kan fasta i många år, 1000 år om det är för dig. Halleluja. Amen. Lata no te lamba mulai kakata kitambala lokola ngai. Du kan lägga en sjal eller du kan ha långa kläder. Soki otosi liloba na nzambe Men om du inte lyr Guds ord, oza ndenge moko. då är du samma. Nadi kotanga kongo te mo comprendre ndenge Ni moko na fattar ngai. själv vem jag pratar om. Amen, amen. Amen. Mwana nzambe Guds barn zala lumière. var ljus. Mokili eza na pasi. Det finns sorg i världen. Boyebi soki molili etondi tellement Ni vet om mörker är fullt, ata mwa lumière oyo även om det lilla ljuset ya felengare oyo i den här förlängningsslagen, ekozala important. det kommer vara viktigt. Parce que bisika ekozala ekongala mwa moke. För där den befinner sig så kommer det lysa. Alleluia. Amen. Banda mokolo ya lelo ndeko. Från och med idag, mina syskon. Banda mokolo ya lelo. Börja idag, mina syskon. Yesu Masia Jesus Kristus, azokozonga na solo. han kommer tillbaka på riktigt. Bandeko lifelo eza na solo. Det finns helvetet på riktigt. Eza te masolo bazokobeta. Det Lifelo är ingen eza. saga, utan det stämmer. Det finns helvete. Men nzambe Men Gud, akelaki lifelo mpo na yo te. han skapade inte Lifelo helvetet esalema mpo na för dig. ngai te. Han skapade inte helvetet för Lifelo mig. esalemaki mpo na baange deshi na mokonzi na bango Lucifer. Helvetet skapades för änglarna som föll ner med Lucifer. Mais tango biso tokodesobéir nzambe. Men när vi inte lyr Gud, Tango tokotambola selo maloba na nzambe te. när vi inte vandrar enligt Guds ord, Malheureusement tokoyeba korejoindre. vi kommer följa Malheureusement tokozala bao tokorejoindre. Vi kommer Baange följa deshi. änglarna, Na de Lucifer. dåliga änglarna och Mais Bible Lucifer. elobi lelo so toyoki mongongo na Men nzambe. Bibeln säger om vi hör Guds ord Tokanga idag, motema te. låt oss inte fängsla våra hjärtan. Bandeko na ngana zokenda Jag ska ko avsluta. tozomona mwana azobotama Vi ser att ett barn föds. azoya na ta na bilamba moko te ata saki moko teke na ye nde nazoya provision na ye na yango. Vi ser inte att ett barn som föds kommer med en väska och säger det här är vad jag ska ha för hela Ubie mwa chèque moko na liboko ta nzoya ke oya mona kotia na banke comme ça na vivre bien. Lite pengar, den kommer med en check som kommer. Jag ska lägga det i banken så jag kan leva bra i världen. Bandeko na nga tozobotama bolungu. Mina syskon, vi föds nakna. Etango tokotika mokili oyo tokokende na eloko moko te. När vi lämnar världen, det är samma sak. Vi kommer inte gå med någonting. Ebino bato boza mwa mulai bato batieli mwa cercueil ya mulai. Ni som är långa, ni får en lång kista. Biso mpo ya mikuse na biso mpo ya mikuse na biso. Vi som är korta, vi har en kort So kista. bayokeli yo mawa balati yo chaussette. Om de tycker synd om dig, de får på dig en strumpa. Okokende ka na elamba moko wana soki mpe oza na chance. Om du har tur också så får du det där strumpa. Pourquoi te perdre âme na biso mpona
Varför ska vi slösa på våra själ för allting vi kommer lämna kvar här i världen ändå? Vi ser att folk hade höga nivå, men idag är de inte på samma nivå. Ni hörde att en syster eller en bror åkte till Europa. Han åkte till Europa för länge. Men när du kommer hit, du ser bara här i Europa, det är bara sant som vanligt. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Låt oss fixa och förbereda våra liv, mina syskon. Låt oss inte fasta i världen här. Låt oss inte vara fasta i mörkret, mina syskon. Låt oss ge våra liv till Jesus Kristus. Han älskar oss. Även om hur vi levde i förtiden. Han säger, om du hör min röst idag, ge ditt hjärta. Jag kommer ta emot dig. Halleluja. Amen. Amen, amen. Amen. Släpp allting som är här i världen. Vi såg människor. De var friska. Ibland vissa av dem har blivit smala och deras liv är bara sådär. Jag har en vittnesbörd jag brukar ge varje gång. Jag har en kusin, men jag kallade henne syster, som jag förlorade 2 år sedan. Jag minns när jag träffade henne i Kinshasa. Vi förberedde vår lilla systers äktenskap. De sa till oss allihopa vi ska ha på oss uniform på bröllopet. Hon sa, jag har redan köpt en fin klänning, jag ska inte ha på mig som er. Med mina syskon. Hon blev sjuk i Kinshasa. Hon åkte tillbaka till England, USA. Det var en fin klänning hon köpte, med dagen för bröllopet. Vi skulle gå till vår lilla systers bröllop. Den klänningen hon köpte, de minskade det med 3 så den kunde passa henne. Amen, amen. Amen, amen. Amen. När hon köpte klänningen, hon visste jag kommer vara jättefin. När jag kommer lägga det här, när jag kommer fixa så här, och jag kommer gå så här. Amen. Vi är inte kungar över dessa liv. Vi lånade det från Gud och vi kommer ge tillbaka det till Gud. Det är därför vi måste fixa våra liv för Gud. Var ljuset. Guds barn var ljuset. Ändra din personlighet. Världen behöver dig. Din familj behöver dig. Församlingen behöver dig. Amen. Må Gud välsigna oss. Om du lyssnar på Gud
Döden finns. Om du dör idag, min broder, det du gör idag, hur du vandrar idag, hur du bosätter dig, dina ord. Om du dör idag, min broder eller syster, vart ska du ta vägen? Men Gud är full av kärlek. Det är därför han för dig ordet idag. Att vi ska vara ljuset. Låt oss ändra vår personlighet. Även om vi syndade och tukade andra igår. Även om vi hatade folk igår. Även om vi stridade åt människor igår. Även om vi var prostituerade igår. Även om vi använde häxkraft igår. Men Jesus säger: kom till mig. Kom så får ni gratis vatten. Som är livet. Gud säger vår verk, hur vi talar, hur vi vandrar, vår personlighet måste vara ljuset. Är saker som ska hända på dagen. Verk under dagen. Som alla i världen kan se. Verk på dagen betyder Guds verk. Det betyder att lyda Guds ord. Att älska din nära som du älskar dig själv. Var lampan. Låt oss älska varandra. Ge den som är nära dig möjlighet att ha oordning. För vi vet inte vem som är vem. Predikaren var enkel med hjälp av heligande. Hon sa: fader, pappor, ta era roll. Ta era roll. Mammorna, ta era roll. Unga och barn, ta era roll. Och Gud kommer vara tillsammans med oss och vägleda oss. Tack Gud för du har talat till oss. Amen. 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 De är hans Gud föräldrar.
De sa till oss, är väldigt viktigt. Väldigt viktigt. Låt oss inte se det på mänskligheten, men låt oss se det på andligt. Alléluia. Amen. Guds barn vet exakt vad jag pratar om. Soyons les enfants de Dieu. Låt oss vara Guds barn. Alléluia. Amen. Soyons les enfants de Dieu. Låt oss vara Guds barn. Guds barn som är ljuset. Amen. Amen. Jag bjuder fram Guds tjänarinna. Det är inget tema. Det är ingen dop. Det är ingen dop. Men som Guds ord säger, kom med barnet till kyrkan så att Gud ska välsigna dem. Innan de ska börja deras normala liv, så måste de komma till Guds händer. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Snart så ber jag alla de äldsta här tillbaka mikrofonen till mamma. Amen, amen. Amen. Alléluia. Amen. Soki mutu akosunga biso Om någon kan hjälpa oss, kotanga Genèse första Moseboken chapitre 49 kapitel 49 verset 27. vers 27. Genèse 49 Första Moseboken verset 49 27. vers 27. So mutu azi asungi biso na lombango. Chapitre 49 27. Genèse 49, 27. Je lis au nom du Seigneur Jésus-Christ. Amen. Benjamin est un loup qui déchire le matin. Il dévore la proie et le soir, il partage le butin. Hey. Amen, amen. Amen. Tanto bandi kipto na lobaki ke När vi började så sa jag, eza mokolo monene awa. det är en stor dag här. Mama Irene, Vad menar du? pourquoi bopesa mwana koma Benjamin? Varför gav du namnet Benjamin? Eli kolimo nzambe lobaki akozongisa ngabo. Jag sa till mig själv att hon kommer inte svara utan hon kommer ge ordet till pappa Gabisten. Parce que eza na mabomba miwana, c'est que j'ai compris. Jag vet att det är någonting som göms där. Et pour nanga eza vraiment honneur. För mig är det väldigt, det är en ära. En tant que pasteur pe mama kulutu. Som pastor och moster. Kozala pe na mama kulutu na papa kulutu. Och vara med moster och faster. To pambola Benjamin. Att vi ska kunna välsigna Benjamin. Tango pasteur Gabi na mama Irene bazui décision oyo ya kobengisa ngana ya ko pambola bango na ndimi teke bayebaki pourquoi babengisa na. När de bestämde sig att de ska bjuda in mig för att välsigna Benjamin, de visste inte varför de gjorde det. Även jag själv som är här, jag vet inte varför jag är här. Ni vet att det finns en saga i Bibeln. Jag har läst det många gånger. I första Samuel kapitel 17. Om ni börjar från 13 och läser neråt. Papa ya David. Isai. Papa ya David. Davids fader. Autinda David akerota bandeko na ye na champ. Till David att gå och hälsa på sina syskon. Alobi na ye kezwa ba fromage oyo biloko oyo kende kotala bandeko na yo. Ntango ko yebuta kuna memela biso signe de vie oyo kolakisa ke baza na bongo. Han sa ta dessa ost, ta dessa mat och för det till dina syskon. Och kom tillbaka med en symbol som symboliserar att de lever.
David ti bazoti ne pas Isaïe. Net om voor de David. Ayeba kitaka kokende na Yesu changer makambo. Han visste att när han ska gå det kommer förändra allt. Ayeba kitaka ye mwana bitinda azoko koma hero. Han visste inte att han ska gå, han ska bli en vinnare. Alléluia. Amen. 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 Donc na papa mutazotinda. Han som skickade, pappa som skickade och Ayeba kila yeli kambute. de visste inte de visste inte att Gud kommer verka. Du kollar på mig väldigt bra, det är första gången. Då ser jag att ni gillar inte oljud. Ni ska välsigna honom. Han ska ändra väldigt mycket i den här familjen. Han ska ändra mycket i familjen. Bibeln säger att Benjamin är om han går in i skogen måste han fånga ett ute. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Allihopa kommer be. Jag ska inte be långt. Det enda jag vet är Benjamin même papa na yota ba conseil när föräldrarna fick dig. De visste inte att du kommer hit i världen för att spela en stor roll i världen. Det är därför jag ber att viljan som Gud vill själv ska uppfyllas. Fader Gud, i Jesu Kristi namn, jag tackar dig för det, Gud. Det finns inget gott som vi kan få som inte kommer från dig. Det är du som känner till den här familjen. Det är du som gav dem gåvan Benjamin. Jehova Dieu. Jehova som är Gud. Jag vet att om du talar, det kan aldrig komma tillbaka till dig om det inte uppfylls. Jag är glad att se dig, broder och syster. Om jag ska nämna namn här, jag kan synda. Ja, du sa inte mitt namn. Med din närvaro. Jag ser våra mammor och våra pappor. Och Gud välsigna er. Ni som kommer långt. Och Gud välsigna er. Amen. Amen. Hallelujah.